Hela bergslagen är ett av de här innan början. Tjena, Andreas här från Ålanding.nu. Vårträff 2019 är officiellt igång och bak mig är min bil. Vi har egentligen kört i några timmar för vi började filma. Men saken är det att vi har haft ett kanonhäftigt åskväder och regnväder. Så därav så har det blivit lite mindre filmande än det vi normalt sett gör. Och nu är vi på kvällens camp, det är fredag. Det ska sluta att regna. Vi har haft, som jag sa då, ett formidabelt åskväder med fruktansvärt tuffa blixtar som vi har sett på. Tvungen att byta camp för att den första campen var ockuperad av en annan beboare med husvagn. Otroligt nog mitt ute ingenstans. Så, men nu är vi framme, tid att rigga läger och så ska vi försöka få samlat ihop oss en del. Vänta på en deltagare som vi ska försöka navigera in i tillägg. Så det blir planen. The man, the myth, the concept. Flesta ätit middag, fiskat och gjort lite för olika saker. Och nu är det väl egentligen bara samkväm kvar. Vi har slått läger, alla har fått upp sina tält. Då är det lördag och natten har varit egentligen fantastisk. Väldigt hög luftfuktighet så det har lite halvsvårt att sova när kudden sitter fast i ansiktet när man vaknar till på natten och ska vända sida. Men det är i alla fall inte regnat. Dagen idag ser ut att bli jättestrålande och fin med kanonväder. I alla fall så långt. Får vi se om det bygger upp sig någonting under dagen. De flesta var väl i säng i hyfsad OK-tid. Frukosten var runt 8. Tänker jag cirka. Nu håller vi ihop packa ihop tältet eller tälterna och lägret i allmänt ska ha ett förarmöte och sen så bär det iväg på äventyr senare idag. Station, alltså enkel supplies då. Diesel och tobak, det är det man kan handla. Cirka 80 kilometer härifrån så kommer vi till Hällskogsbrännan. Där brann det djävulen för 5 år sedan. Alltså riktigt djävulen. Folk strök med och den slags. Eller om det bara var en då, men det var ju tråkigt för honom. Det är många kvadratkilometer. Vi kommer köra igenom
Det ser ut som en förstenad skog. Ashäftigt. Så då hoppas jag att vi kan köra så sakta att vi får upp en drönare och så får vi filmat när vi cruisar där igenom då. Tips. Ja. Det kan vara bra om vi gör den här drönarfotogrejen innan lunchen, så blir lunchen åtminstone lite närmare mitten på dagen. Ja, så kan man göra. Och ja, du tänker för de som, men alla oss som inte äter frukost. Ja, och alla de som blir lovade frukost Ja, och börjar bli hungrig. men, jaha, du tänker så. Inne i Hälleskogsbrännan, mitt i, där är det en rastplats. Där kommer vi att stanna och då äta första frukost, brunch, andra frukost, den slags. Där är det ett utkikstorn med lite information och den biten. Så man kan, där vi stannar en timme där, ganska exakt tror jag. Så folk hinner slappna av och titta, gå runt och den biten. Det är en smal krokig väg. Förra gången vi var där då var vi tvungna att boxera upp en gubbe som hade blivit prejad av vägen av en Volvo. Men det tyckte vi var kul. Efter Hälleskogsbrännan så kommer vi väl till Sala. Ja, stämmer. Sala är en stor stad. Stor, men den har allting man behöver. Den har systembolag, den har ICA Maxi, den har och så vidare. Och så vidare. Där tänker jag, där tar vi en ny 3/4 eller någonting. Det kan vi känna lite på. Om folk behöver fylla upp suppliesen. Och sen så drar vi upp till gruvan. Som ligger i stan i princip. Cirka klockslag. Wow. Ja. Så får vi se på möjligheterna då. Därför att när vi kontaktade Sala och sa det att vi kommer en grupp. Vi är så här många, vi går ner i gruvan då. Det var inte det att men då kan ni komma när ni vill och så betalar ni lite mindre för vi vet hur många ni är. Nej, de dubblade priset så den turen sket vi jättekonstigt. Så vi får se vad möjligheterna blir att gå ner i gruvan. Det får liksom lösa sig. Det är ett ganska fint område att gå runt och titta. Allt bra Andreas? Väldigt bra. Själv också? Ja, bara vänta på att maten ska bli färdig. Var det 30 år eller? Nej, inte så nej. In the right moment. Ska du ha? Jag har mat där borta. Okej. Gott. En jädrans tjocklek på den där på fläsket. Yes. Overlanding bacon, numera fläsk.
då är en hel marinad här runt omkring. Ja, den... Gå bort och kolla i hans. Den är helt spotless. Finns inte en fläck på den. Aldrig använd. Har det varit bra tur så långt? Ja, men det är lov att säga nej. Okej, ja. Det vill jag. Ja, jag kom att jag höll på fel här, men jag tror den långa 2 timmars turen var klockan 2. Mina vänner, lite säkerhetsaspekter. Ni har hjälmar på er och de ska sitta fast. Så kolla att de sitter fast. Den där sitter lite dåligt, den får du spänna bakom. Får du en smäll, då ska den sitta kvar. Ja, på man sitter jag. Ja, det är perfekt. Så. Sen bär jag en kommunikationsradio som vi har kontakt med ovan jord och även de med oss om det skulle vara någonting. Skulle det nu vara så olyckligt att det händer mig någonting, så hoppas jag att någon är vänlig och trycker på den där röda knappen och talar med SOS Alarm. Och med det sagt hoppas jag vi får en fin tur ner i gruvan. Ja, vad bra. Då ska vi börja. Här nere där står nu, så går ventilationsvakten. Det kommer precis mitt i det. Det fortsätter uppåt och det kommer nerifrån på vänster sida. Det kommer så att det känns som att det är steg. Vi ska bara stanna till lite grann först. Nej, vi ska svänga. Vi går dit och så svänger vi. Tja! Nu har vi varit nere i Sala silvergruva och haft en omvisning med en fantastiskt duktig guide. Några valde att köra till camp innan omvisningen och större delen var väl egentligen med på den guidade turen. Så nu är vi på väg mot kvällens camp.
nästan dead center. Ja, men ju mer vi kukar med det nu, så dummare blir det bara. Ja. Nej, får du ta ett kastkort där då? Ja, nej, fan. Nu räcker det. Då är vi framme vid camp. Vid en stenspaltgruva. Ska undersöka det lite tydligare så vi får klart för var vi faktiskt är någonstans. Vad den gruvsjön heter. Det är ett dagbrott som sagt och vattenfyllt. Dykare är här uppe och vi har faktiskt mött några dykare idag som har varit och dykt. Så nu är vi framme här. Kommer en regnskur under tiden som vi satte lägren upp och i bakgrunden så har vi snickrat i ordning ett bord ifrån en stor kabeltrumma som stod här. Så det skrapmärkena så ser i bakgrunden det är från när vi drog ut ett stort betongblock för att få ett fundament till den. Kocken Jon, han är igång med middagen. Det blir chili con carne idag. Säkert bra drag och inte minst smakfullt. Så resten av kvällen går till samkväm och så får vi se vad morgondagen bringar i form av körning och hur många som ska vara med vidare på söndag till måndag. Men lite mer om det imorgon. Grejen. Den här köpte jag ju i förrgår. Väldigt bra. Aldrig använd, men nu vet jag att den funkar. Den har... Ja, det känner jag igen. Det är min vanligaste. Det är långmannen. Ja. Nu har de bestämt för att kalla det för långeld. Jaha. Ja, blir bra Ove. Det gör det. Då känner man sig lite macho när man knäcker en torr stam. Vi har precis sett arbetsgruppen i action. Vad ska vi kalla den här gruppen? Officersgruppen. Officersgruppen, det är, ja okej. The peasants are working. Det är konsulentavdelningen. Konsulentavdelningen. Vi funderar mycket. Ja men det är bra. Vi sänder en faktura efterpå. Så här har vi konsulentavdelningen och där borta har vi arbetsavdelningen. Ja men det är bra fördelning. Det vill ju bli väldigt mycket folk där hvis vi gick dit. Det är sant. Vi kan gå dit när det blir mat. Ja, nej, men det är så officerarna jobbar. Och kör samma sak på den sidan. Då är det jävligt mycket enklare att dela upp den med spatteln. Så paprika, lök, chili, vitlök i först. Sen är det göttas en stund, lite vatten, massa tomatpuré. Den ligger väl på bordet, kan inte det? Det är en, Jag gillar skärbrädan Ove. Jag vet. Du har liksom världens största skärbräda. Den är solid och stabil, den är någorlunda ren och man behöver inte diska den. Nej, absolut inte. Det ordnar moder jord. Japp. Här är en rackare. Nej, Gå och hämta en bunker då. var det bunkar i... Nej, jag har ingen. De är här. Och det var inte bra nog. Nej. Nej, gå och hämta en. Ja. Säg till det. Göra det då. Du, vem ska hämta bunker? Alla. Men ska det behöva en kniv till eller? Ta med en kniv du. Vi sitter här och hackar. Det är en sån här terapeutisk middag. Ja, exakt.
God morgon. Söndag. Klockan är inte så där himla illa, fast man kunde ju gärna ha sovit lite längre av olika orsaker. Jag gick och la mig väl runt 12, så det var inte så himla illa. Natten har varit kanonbra, för det har varit sån lagom fin temperatur. Och så har det blåst lite grann, så det har varit friskt genomdrag i tältet. De tidigaste deltagarna var uppe med idag tidigt och så fångade fisk, en stycke gädda. Så släpptes ut sen igen. Nu är det frukost för alla man. Och så ska vi göra en ny avfärd. Det är ju då inte ledigt i Sverige på måndag. Så de svenska deltagarna, hälften av dem tror jag, drar vidare hemåt för att komma sig på jobb. I Norge så är det ju helgdag på måndag, så vi har ju ledigt. Så vi kommer till att dra mer mot norska gränsen och stå camp där för en natt. Riktigt var det har jag inte riktigt kontroll på just nu, men det får vi se lite senare. Yes, då är vi lämnat camp och är på väg mot Karlstad för en liten lunch. Vi har väl hälften av bilarna med, tänker jag, från tidigare. Resten har kört åt varsitt håll på grund av jobb och liknande ting. Så i Karlstad Andreas, så ska vi ta en klapp bak till trailern. I Karlstad ska vi ta lunch och så efter det så är det vidare mot Sunne. Sunne där vi har både fuelat och handlat en del som vi behöver för sista campen och sista natten. Nu är vi på väg vidare från Sunne upp på lite högre mark där vi ska slå camp vid en sjö är det tänkt. Så får vi se om vi kommer oss dit på vanliga grusvägar eller om vi lyckas hitta någon lite mer kreativt sätt att komma dit upp. Det återstår att se. Ja, du har ropat på radion. Ja. Jag ska gå fram och se lite grann hur det går längre fram här. Har du... Vill du stå in eller? Ja, jag har en helt också.
Men Ove! Jag vet, men fan, det är första gången... Det ser inte ut som det sitter fast ens. Det är första gången jag står i geggan. Nej, man kommer vart dit och sen så kommer fram lite mitt, sen kört den går ner där också. Men Max, när du är färdig med Ove så är det en till längre bak. När du är färdig med Ove så är det en bil längre bak som behöver hjälp. Han med släpkärran. Han sitter ännu värre än vad du gör. Nej, kanske du har slagit 2 gånger på mig här bara. Bang, bang. Så, men det sitter ju... Den går ju ner där. Ja, okej. Ja. Där är lite djupt. Nu förstår jag. Det är att du sitter lite bättre där, ja. Mm. Ingen aning. Det är bra. Nu kör vi. Jag kan leta rätt på YouTube hur man gör. How to win. Ja. Vänta nu. Det är då man ångrar att det är dålig täckning. Man måste liksom googla. How to recover. Yes. Nu vet du, nu börjar det. Igen. Max har åkt hela vägen från Finland nu för att bärga en stackars svensk. Ja, precis. Men man sätter väl den här i rampen och rörbågen där fram? Absolut, i ledljuset där, ja. Ja, Precis. och sen kör man sån här snatch. Ja, det är helt enkelt. Ta gärna med dig kameran fram också. Ja. Aha. Jag har på taket. Ja, där kommer de. Men akta, de kan bli lite skitiga. Ja. De kan bli smutsiga. Ja, det här ska jag. Där får man först till. Kan vi hjälpa kungen lite framåt, Ove? Kom här och stå. Ja, jag försökte med Max-bike just nu. Sen kommer jag ta vinschen. Men det fanns ingen recovery-book fram på den andra. Ja. Med fart og så komme over nå, da, for det er jo tørre der borte der han står. Du har fått inn en Matrax der. There is hope! Nej. Det är bra, eller? Ja. Kommer det. Det kommer vara lurt att ha recovery-strap på Matrax. Nu ser man ju hur många Max-tracks man kan stoppa ner utan att de syns. Ja. En. Hallå, hallå. Hej. Ses. Bara bra. Kul att ses. Ja.
Ja. Antingen här. Du hade inga problem du som körde först heller? Jag körde sist, jag hade inga problem. I gegga menar du? Ja. Barnmat. Elskyddet åkte upp över hörnet där. Och så når man inte att dra till det. Man skulle varit lite längre. Ja, jag vet att ni lagar hytter, men ni må äta också, inte sant? Det är kul att laga mat till dig, men alltså. Pappa, jag vill gå sund. Ja, vad ska du vara då? Jag vill ha någon igen. Då sviker vi älskling. Du får få några kalla köttbullar uppe på då. Så ska du Kan ställa. jag gå? Ja, Ja, det är jag som går och hämtar en liten tallrik också. Nu är den uppknuten. ja, och så har du bröd där. Ta en brödbit. Pappa, jag åker in i då. Jag åker in i Men då borde jag inte se dig. Ja, det är så viktigt. Då har vi kommit till läger. En bit nordväst om Sunne. Och här har vi slått läger ut med en fin sjö. Och nu är det middag som gäller. Några äter det som vi hade till middag igår. Andra lagar mat, så som mig. Just nu. Idag blir det bacon och korv och lite köttbullar. Så blåser en del. Och det är inte blå himmel längre utan det är lite sånt tunga moln. Kan nog komma lite regn lite senare idag. Så då får vi se. Okej, det har rasat där också såklart. Halva gruvan nästan. Som svenskarna hade uppfunnit det, liksom, så var det liksom gräv, liksom, längre och längre ner. Vi tar med oss allting gubbar, så att vi inte tappar något jävla silver. Och sen så tar vi upp malmen och så lägger vi det i en stor hög uppe på locket. Mer och mer och till slut så var det jättetomt under, det var jättefullt uppe på. Allting åkte ner, alla dog. Så att vi gick ju i det nya. Eller? Det är bara att försöka få med sig alltihopa igen. Det är bara att försöka få med sig alltihopa igen. Ja, bara kasta in det.